oss här. Som ni ser, jag har precis tränat. Men jag vet att jag missade förra veckan, men det är på grund av att det var så jäkla mycket att hålla på med. Och jag höll på samtidigt att köra Kinect. You know, stuff. Så att jag sparar dansklippen och allting som jag hade från förra veckan. Och jag tänkte jag kör nu på slutet av den här recensioner på dansspel. Lite av vad jag tycker och hur du där hemma så att jag kan komma igång. Jag sitter inte som vanligt på min stol utan jag står upp. Men det är på grund av att jag vill göra någonting annat än att bara sitta i en stol och chilla. Det känns lite fel där. Anyway. Jag har kört på flera timmar idag. Det har varit jävligt kul. Jag har testat ett nytt spel. Man måste bara nämna. Kung Fu High Impact. Kul spel. Lägger in klipp. Nu. Chapter 8, A Helping Wing. About the pole. If we could just exchange insurance details, I'm sure we'll... Oh, not insured? Could I interest you in... No? Right. Well, here's my car. Mustache now. Toodaloo. So long, suckers! Man, I hope I never meet those guys again. Oh, this is not one of my better days. Are you following me, Birdie? You are the one who destroyed Quap. What the? Hey, he started it! Cool voice, by the way. You should be on the radio. Having returned to destroy the helmet in the lava of the Black Mountain. The Black Mountain? So that's how you do it. But where? Hey, come back! What a stench! Have you guys heard of deodorant? Look, you drove my friend away. Look at those bandages changed if I were you. You'd be surprised what a difference it can make to your social life. Okay, take one more step and I'll flush you back where you came from. Det andra jag körde var Your Shape, också förbannat kul träningsspel. Riktigt bra spel måste jag säga. Och hittade billigt på eBay också, runt 150-180 spänn kanske om man är där. Tittar man på prisjakt nu för tiden så ligger den här runt 200 och ska köpa här. Så att, rekommendation, köp den på eBay. Skitbra spel. Mm. Så det var jag har gjort idag. Lekt ninja och tränat helt enkelt. Det känns i armar och ben, det kan jag verkligen absolut säga. Har dragit på mig några timmar under de två senaste veckorna, men då den aktiva tiden jag har nu polad, 22 timmar, har jag idag dragit ner till 20 timmar. Yay, det går neråt, men så kommer säkert gå upp igen, men så hoppas jag att jag drar ner det igen. För planen är ju det som sagt, innan mitt projekt är slut, det vill säga jag tar ju semester vecka 28. Det är då mitt projekt tar slut och jag kommer ta en lång redovisning av vad jag tyckt och tänkt om det hela, hur det har gått och allting. Och nu de sista veckorna här nu tänkte jag ska redovisa även vikten jag började komma och lite mer fakta om vad som faktiskt har hänt med mig sedan jag började det här projektet. Jag kommer inte ihåg, jag var ju från början typ 98 eller någonting, så att det går åt rätt håll. Jag har haft det i åtanke hela tiden, jag har haft folk som tycker jag ska ta bilder varenda dag och allting, men jag tycker de här redovisningarna räcker egentligen, och just som sagt, gå ner i vikt är väl inte riktigt min plan i slutändan, så vill jag faktiskt gå upp i vikt i form av att jag vill ha mer muskler och styrka, eftersom muskler väger mer än fett och jag har mycket fett på kroppen att ta av, och varför anledningen jag har är för att jag svettas och förbränner mycket mer fett än vad en annan person gör, jag vet inte varför, men bara av att typ gå får man svettas more or less. Veckan nu har gått bra, jag har varit lite segt men jag har försökt kämpa på så gott det går.
Det är väl egentligen det. Kommer inte på så mycket mer. Så jag är tom, trött, vill duscha. Anyhow, glöm inte att dricka vatten. Det är ett sånt. Det var typiskt. När jag skulle ha min vattenflaska så är det någon som har gått och tagit den. Typ jag själv har gått och ställt den någon annan. Det var typiskt Chris. Fan. Vi ses på Xbox annars. Adda mig på Twitter eller titta in min hemsida chrisxbit.se. Så hörs vi någon annan gång och glöm inte dricka vatten. Yeah, jag har ännu ett tips. Träningsbyxor. Skitbra för Kinect. Skin tight. Actually, looking really good. Tips i alla fall. Löparbyxor som sådana som löparna har. Skin tight i alla fall. Skitbra och... man blir inte så jävla svettig i dem. Känns jävligt skönt. Känns nästan som att du har på sig någonting ibland. Ja, oh yeah. Nej, nog om det. Hallå! Chris Gross här. Dags för ännu en recension. Och denna gången på dansspel! Dansspel till Kinect-sensorn. Och jag tänkte egentligen vi går igenom alla tre var för sig. Men det som är viktigt att nämna är att det är tre helt olika spel, men fortfarande inom dansgenen. Och jag kommer förklara vad det är som sagt för sig. Så att ta det lugnt och titta egentligen in hela den här recensionen för att se vilket spel som passar er. Värt att nämna mellan alla tre är att alla går att köra flera på. Två till fyra personer. Kommer också även gå in där på individuell nivå, vad som gäller för vardera. Samtidigt som för att köpa fler då, den internetshoppen som finns i de här spelen, för att köpa fler låtar, går alla på 240 Microsoft points. Och jag vet inte vad mer jag ska säga allmänt om de här, utan vi går helt enkelt in på första spelet. Yes! Första spelet jag väljer att prata om är det lite mer lättare spelet, Dance Central. Dance Central är för två spelare till max, en till två rättare sagt. Och det som är, ger det här det lättare edgen till att spela är på grund av, på skärmen så har man som, man har som en liten roulettebricka som går uppåt hela tiden. Så att det går att se de nästkommande två movesen som kommer utföras i de danserna som finns i den här. Låtarna går från enkelt till jättesvårt. Men i formen av jättesvårt är det egentligen att den blir lite mer intensiv och kanske kan vara lite jobbigare rörelser. Annars skulle inte jag säga att det här är så mycket svårare. De lägger inte till mer saker eller dylikt, så vidare inte du höjer din nivå på varje låt.
Så att gå in på en låt som är på lätt nivå i utmaningen, så har jag fortfarande easy, medium och hard att välja ibland. Man får även välja dansaren som du kommer följa efter i dansmovesen. Men de utgör ingen typ av bonus eller någonting sådant i det här spelet, utan det är mer för att du själv där hemma skulle kunna hitta en personlighet som du gillar mer att dansa till. Spelet erbjuder även ett tvåspelarläge som jag nämnde. Och tvåspelarläget är i form av battle, då man dansar sektionsvis av låten tills en så kallad freestyle dyker upp. När den här freestyle-dansen har dykt upp så swappar man ut helt enkelt till den andra spelaren. Så att det tråkiga med det här spelet är att två stycken inte kan spela samtidigt. Men det är väldigt instruerande i form av det att om du vill lära dig dansen här, så finns det en del till, när man klickar in på en låt så kommer en ny kategori av olika saker upp. Och då finns det en del som heter Break It Down. Och i det här konceptet av Break It Down så får du utföra de här olika dance movesen och sen utföra dem i sin helhet så att man verkligen kan få lära sig på grunden. Och den är väldigt, väldigt känslig på just den delen. Så det är ett bra spel. Den följer inte 100% på rörelsen. Man kan göra lite fel. Jag har till och med använt fel arm någon gång, tror jag, och han har reagerat rätt. Men ibland om man verkligen använder fel arm gång på gång så kommer han säga till och du får minuspoäng. Annars känns systemet lite som Guitar Hero. Man får ju mer poäng du samlar på dig, ju mer bonus tjänar och ju mer kommer du få för varje dance move du gör i framtiden. Så att dansar du bra i det här spelet så får du en belöning för det också i form av fler poäng. Det är ett ganska brett utbud av låtarna, men jag tycker låtarna känns som de går alla i någon typ av liknande stil hela tiden. Det går mycket hiphop och lite pop. Internetaffären är inte jättestor, men det finns en hundratals låtar att gå igenom och kunna köpa om man är sugen på det här med. Finns även ett lite mer träningsmode där det går lite mer non-stoppa. Jag har inte testat det, jag har bara sett att det finns. Men det var jag tyckte om spelet i alla fall av just Dance Central. Dance Central i sig, eftersom en del gillar poäng, jag är inte förtjust i det här poängsystemet. Men för att folk ska få en lite mer grundlig bild av vad jag tycker och hur jag skulle ranka det här, så skulle jag säga en klar 4 för det här spelet. 4 ger jag på grund av att jag gillar simpliciteten och att den hjälper dig så mycket med dance movesen. Men du kan fortfarande göra vissa fel, vilket gör att jag tycker det faller lite på den punkten. Men det är ett kul spel för unga, passar även vuxna. Och som jag alltid vill säga med en Kinect-sensor, passar inte för utekvällar. Men jag har faktiskt kört den här till en förfest och det funkar jättebra ändå, även om det blev lite svettigt. Kul spel. Pretty good.
Spel nummer två då på min lista över spel man bör ta i en ordning för att lära sig dansa till Kinect-sensorn. Just Dance 3. Ett lite mer partyinspirerat spel. Från en till fyra spelare. Men funkar även lite co-op från en, två till fyra spelare. Det här med co-opet ska jag strax förklara, så håll med mig. Det finns ganska brett sortiment av låtar i den här. Allt från hiphop till musikalnummer till ballader. You name it, låten finns här. Bara för att kunna nämna några låtar sådär som kanske kan vara kul. För de som känner till A Nightmare Before Christmas så finns This Is Halloween med, som är dansmove, så kallad dance crew. Det vill säga att man kan spela upp till fyra personer om man gör en lång koreografi tillsammans till den låten. Även för andra som känner till How I Met Your Mother så fanns det ju en karaktär som heter Robin Schabowski. Som när hon bodde i Kanada hade en tonårskarriär som sångare. Hon hette Robin Sparkles. Robin Sparkles To The Mall finns även med i, den här i det här spelet. Yep. Men det finns mycket sortiment i alla fall. Och när du rankar det här spelet, så kallat när du får upp din mojo. Jag tycker den är lite så här, lite väl på. Jag kan inte påstå att jag har några dance moves. Men jag har kommit upp nu i en rank som säger att jag är tydligen den här typiska personen som gärna går ut på klubbarna och, där, och dansar och får folk att samlas omkring mig. När jag dansar på krogarna så är det rent och sagt how to dance like a white guy. Det vill säga dansa som en idiot. Så att jag skulle inte kunna säga att det här är ett regelrätt system som säger du är redo för ett dansgolv. Absolut inte. Men som sagt, som jag säger, det är ett roligt partyspel. Den är lite lättare på instruktionerna liksom, när det gäller de här. För att istället för att ha det här roulette-systemet som Dance Central har, så har istället det här systemet valt att gå nerifrån. Där de visar lite lätt av vad som ska hända när du ska gå ut med saker. Och du ska försöka hänga med vad gubben gör. Du kommer få dock en liten förvarning i form av de här som glider runt. Det finns även lite special moves som är oftast när man ska stå still på något sätt eller något sådant. I det här spelet är det inte alls lika vettigt att du behöver dansa med. Du kan dansa med helt fel armar och allting och fortfarande få poäng för det. Men du tjänar mer poäng att dansa helt korrekt som gubbarna gör i det här spelet. Jättebra spel för barn skulle jag verkligen säga i det här spelet. På grund av att liksom, du kan dansa hur du vill. Du kan så dansa som en rent och säker idiot framför Kinectet. Jag älskar att göra det. Jag tycker det är skitkul. Även till det här spelet. Finns ett så kallat sweat mod också. Där de räknar din dans och din, ska man säga, energi över till så kallade, ja, som kalorimätare eller någonting. Fast det inte är en regelrätt kalorimätare. Den räknar i sweat points. Jättebra mod. Och det som, just det, jag glömde nämna i alla fall om Mojo också. Ju mer du rankar upp den, ju mer låser du upp i det här spelet jämt emot de andra. Så att du kan få lite fler låtar, du kan få lite fler dansgubbar tror jag det är. Men lite kombos, medlyn och sånt. Skitsmidigt. Och det är jättemånga bra poppislåtar tycker jag i den här. Som Take That med, eller, aha, med Take On Me till exempel. Eller I'm So Excited och... Ah. Finns många i alla fall. Så jag tycker det här är ett jättekul spel i alla fall. Jag tror det här är ett av de mer dansade spel jag har haft. Men det är också det spelet jag ägt längst än så länge av de jag har. Rankingen på det här spelet. Likadant där. En klar 4 skulle jag ge det här spelet. Just på grund av att det är ganska förlåtande. Du kan dansa som du vill. Den kommer tyvärr inte lära dig att dansa så väl. För att, som sagt, den ger poäng för egentligen för allt du gör. Men jag tycker det är starkt på grund av att den har så glada färger, den har sina co-op-lägen. Så att jag tycker det är ett helt klart spel för den som har en familj och gärna vill dansa tillsammans på något sätt. Du som vuxen kan dansa med dina barn. Det som jag vill nämna här kanske är att det tar plats när det gäller Kinect-sensorn. Han använder rätt mycket av den. De dansar brett, stort. Det finns även små danser med, men jag vill bara nämna att det kan kräva stor plats. Yeah.
Det får bli ett annat spel. Och ja, sista spelet, Dance Evolution. Samma folk som ligger bakom DDR, Dance Dance Revolution. Men nu har vi tagit bort dansmattan helt. Vi har inget DDR på datorn heller, så det är inga piltangenter som gäller. Eller någonting annat i form av någon handkontroll eller någonting. Det är din kropp som styr och det är du som lär dig dansa. I det här spelet så är det mer eller mindre learning by doing. Du har en huvudkaraktär i form av en tjej eller en kille. De byter kläder lite då och då. Helt coolt. Bra musik. Och du får följa dem helt och hållet. Du kommer ha liten form av ringar, pilar. Och ibland kommer du ut från vardera håll av skärmen. Kommer det två silhuetter. Och när de silhuetterna möts i mitten så gör den här då huvudkaraktären ett visst dance move. Och det dance movet ska du också göra samtidigt som den här. Som sagt, bra musik också. Här går svårighetsgraden i form av i standard, normal och extreme. Eller jag förmodar hard extreme. Det är i alla fall svårare ungefär. Och här lägger de på dance moves. Så i början är det mycket händer och armar på en lätta nivå. Medan på en medelnivå då lägger du till benen och allting. Medan den sista har du nästan någon typ av dance move på alla. Jättekul spel. På grund av musiken. Och att det är så lite, det är väldigt oförlåtligt. Minsta lilla fel du gör så kommer det bli fel och du tappar din score. Ju mer score du får och får du en full mätare, för man har en mätare i det här spelet. När du har nått upp den så kan du sträcka ut din höger hand. Och när du har fyllt den här mätaren, får tänka på att du fortfarande gör dina dance moves, så det är väldigt svårt att göra här. Så att du kan ta ut din höger hand. När du har fyllt upp din mätare så att den har gått runt ett helt varv till, så kan du dra upp din hand. När du drar upp din hand så hamnar du i ett parallellt universum, samma musik och allting, bara att dina dance moves får mycket mer score. Vilket gör att det kommer bli ett rejält poäng. En rejäl poängjakt helt enkelt. Fick lite brain freeze där, för ursäkta mig. Som sagt, det är lite sämre utbud på låtar här, men som spelen som jag nämnde i början, det finns att köpa. Jag vet inte hur många det är, men jag har tittat att det är ungefär 240 Microsoft points för en låt. Också en kul grej i det här spelet är att när du spelar det här så kan du klippa in dig själv i bakgrunden som en typ av bakgrundsdansare. Tyvärr när man gör det så man hamnar lite delay, så man följer inte riktigt med alla, för du dansar ju efter karaktären som är huvudkaraktären som du ska kopiera helt enkelt. Men saken är att när du kopierar vad hon gör så hamnar alltid du någon sekund efter eller en hundradel eller någonting. Jag vet inte hur snabbt man reagerar, men du hamnar efter. Och det syns direkt på tvn och det ser inte lika coolt ut. Men det är fortfarande en rolig grej att man klipper in en person på detta sättet i ett spel så man själv kan känna sig att man är med. Det ger mig i alla fall lite adrenalin och verkligen kunna pumpa upp lite för ett spel att känna att jag faktiskt är med i det. Och mer än så kan jag inte komma på att säga om det här. Min statistik för det här. För den som verkligen vill lära sig att dansa och verkligen kunna få in någon typ av så kallad parapara eller en hiphop moves eller någonting. Klar femma. Jag rekommenderar det starkt och det är inte så jäkla dyrt egentligen mot vad jag tycker att erbjuder. Visst, det är lite euro dance pop aktigt och hiphop är den här, så att musiken kanske inte passar det, så titta först vad det är lite för musik i det här. Det rekommenderar jag i så fall. Och är ni sugna på någon typ av dansspel som verkligen får er till att dansa och är utmanande, då är Dance Evolution för er. Det här var i alla fall mina recensioner för dessa tre spel. Så att för den som helt enkelt vill lära sig och komma igång med någon typ av dans och ha ett lätt spel, då är det helt klart Dance Central för dig. Vill du istället kunna på en kväll ta in kompisar och vänner, dansa med familj, då är helt klart Just Dance 3 för dig. Men nu istället den personen som vill lära dig att dansa och ha förbannat kul i en utmaning, då är Dance Evolution spelet för dig. Och det här summerar egentligen upp mina recensioner av hur du ska göra för att komma igång och dansa och vilket dansspel som kanske passar dig när det gäller Kinect-sensor. Och med det så önskar jag i alla fall alla lycka till och jag hoppas det här har hjälpt.
Det kommer fler recensioner nu i sluttappen av min Kinect-challenge här. Så att, hold your horses, så ses vi vid nästa recension. Hej!